Här har jag några av våra platta Fenderlinor. De här linorna är gjorda i 100% polyester, vilket gör dem slitstarka, UV-tåliga och väldigt sköna att hantera. Den platta konstruktionen gör att de nyper åt bra när man knyter fast dem. Och dessa kan du knyta fast i båten utan något fenderfäste som Fendfix eller liknande. De kommer som sagt i väldigt många olika färger, vilket gör att du enkelt kan matcha med fenderskydd, tampar, skotfall, vad du vill.